Jag var lite rädd vad jag skulle ge mig på härnäst, så jag kände att laget höll på att flippa ut, så jag har börjat på is. Jag satt under här, jag har gjort en källare där extra material rinner ner. Det fungerar så att fyller jag på den kistan och den blir så töms den ner kistan under, så kan man komma till efterhand. Den här, eller rätt sagt, därför blir ju den tom så fort man sätter på en extra kista. Så därför har jag en sån kista till där man, som man har sett till alltid har material i, så man slipper springa upp och ner hela tiden. Så kan man komplettera här efterhand så man får mer av det här. Jag vet inte riktigt om jag ska sätta en kista ovanpå till som har den släta stenen där. Det klurar jag fortfarande på. Så innebär att jag får utvidga laget på det hållet. Sen som sagt så har jag även byggt ut på detta hållet. För det här ska bli min... Oops. Min färgvägg. Oh, jag är så trött på att jag har fullt hela tiden. Nej, nu har jag inte varit så jag tänkte. Ja, vi får fylla på. Så här kommer det vara blomman med färg längst ner. Sen så kommer till exempel röd här då. Så röd färg, röd lera, röd glas och röd ull. Orange färg, orange lera, orange glas och orange ull. Och så alla 16 färger, inklusive svartvitt som inte är en färg, kommer jag någon säga. Which I don't care. Frågan är... Då blir det en för lite här. Då måste jag flytta allting ett steg till. Ja. Det betyder jag så det är nu och inte ännu senare. Jag gör så som en påminnelse. Så. Så att det ska jag pilla med nu en stund. Det är lite jobbigt när man där ska flytta den. Det, så. Ja, det blir så mycket. Jag fortfarande, det är så stenväg här. Här kommer jord. Krus. Sen funderar jag på att ha trä här. Och sen vill man ju då ha en automatisk... Jag får se hur mycket rum jag får plats med. Så när man kommer med järn så stoppar man ner det. Där uppe så går det in i en ugn och så kommer det ut i en kista där. Färgsmält likadant. Likadant guld och... Ja. Vill de två. Och även om man vill, nu har jag en silkeshacka redan så jag kommer nog inte behöva en ung för smälta kobbel. Ja. Det är som tar längst tid att bestämma sig hur man ska ha det. Det känns som jag klurar vidare. Så. Då är nederportalen klar. Ja, och då ska Bellan få äran att tända den. Okej, jag tänder den i mitten. Da-da-da. Och sen, vänta, vi ska hoppa i den med svärdet framme. Nej, det funkar inte. Nej, men jag tänkte att vi sätter... Vänta, jag så. Hej då. Nej, jag vill inte gå själv. Kom igen, kom nu. Men det är bättre att vi går en i taget ifall... Okay, någonting katastrofalt okay, händer. Okej, det får gå först. Okej, jag går fast. För jag har dyrast grejer. Men alltså jag... Nej! Vi måste gå djupare. Vi måste gå... Nu är allting grött.
Ja, vi måste ju, vi vill skydda portalen. Portalen. Kvarts. Ska vi se om vi kan bygga in den lite snabbt här. Nej. Hugga lite. Jag gömmer mig. Ska vi se. Ja, det laggar. Den håller på att ladda in så mycket ny värld. Jag förstår inte att den håller sig så väldigt inställd så länge. Det finns två slott. Du menar sån här fort? Ja. Men. Eller fortress. Ja, nej, slott kan man kalla det i sig. Ska vi se. Alla det för slott. Den är på, portalen är på 24, plus 24 plus 15. Skriv ner det. Ja, så ungefär 24, 12 blir det. Så ganska nära noll ju. Så blir det lätt att hålla reda på. Då gör vi så här. Vi går, ska vi gå dit eller dit? Det finns två ju. En där och en där. Gasten var ju där så jag tycker vi går hitåt. Oj, vänta. Jag gjorde ett misstag här. Jag ska sätta tak här. Så, nu är den någorlunda skyddad i alla fall. Ja, du. Jag tänkte inte att vi... Vad är det? Jag är kvar på portalen. Vad skulle du säga? Jag tänkte egentligen inte göra så mycket utflykt nu. Utan bara samla lite skojsigt material och... Maganarara. Mest bara för vatten liksom. Nakatanova. Va? Din, din, din. Okej. Okay. Kom nu. Vi går mot slott. Du ska göra in och dö direkt. Okej, okay då.